Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna ingenting mindre än Schwarzkopfs adventskalender. Och den är så himla vacker. Jag har beställt den här ifrån Eleven, jag har sett att den finns på fler ställen. Men jag lämnar alla reklamlänkar här nedanför, givetvis. Idag ska vi alltså öppna den här och jag är så taggad. Jag har öppnat ingen hårkalender, jag antar att det bara är hårgrejer det här. För det är väl det Schwarzkopf gör, tror jag. Så jag hoppas det, jag tycker det är jättekul, speciellt nu då när jag är nyklippt i håret liksom, att få styla och piffa och hålla på med håret liksom. Så den här tänker jag att vi ska öppna. Jag har öppnat närmare 60 kalendrar vid det här lagret och jag är skittaggad på att få fortsätta. Det här är en skitkul kalender, jag har längtat efter den, det ska bli så himla roligt. Låt oss börja med att öppna lucka nummer 21 börjar vi med bara. Låt oss börja med lucka nummer 1 i Schwarzkopfs adventskalender 2020. För övrigt, löjligt vacker adventskalender. I lucka nummer 1 så är det en spray av något slag. Vi ska se, jag ska stoppa in dem här igen. De har såna där små pluffelipluffer. Vi har en split, eller mad about length. Det är en split and fix for long hair. Det är alltså en repair spray helt enkelt. Nu ska vi se. Åh, luktar jättegott. Jag har ju inte längre långt hår eftersom jag precis har klippt av det. Men kul, den har saker, jag har ingen aning om någonting egentligen om hårgrejer, jag är så dålig på det. Men kul, jag tror att det är många som upplever att de har trassliga toppar eller skadade toppar. Så det är väl jätteroligt. Lucka nummer 2. Och i lucka nummer 2 så är det, låt oss se. Jag gillar ju det här, fast jag gillar ändå inte de här. De ligger väldigt säkert i de här små luckorna, men ändå inte liksom. I lucka nummer 2 så är det Oil Ultra Ultimate, kanske Ultim Maruja och Rose Light Oil in Shampoo. Så det här är ett shampoo alltså. Luktar också helt fantastiskt gott. Jag önskar att det stod lite mer av en beskrivning på produkterna, för det blir lite svårt för mig som inte är jättehårvan att avgöra om det är roliga saker eller inte. Men lite shampoo förväntar jag mig helt klart i en hårkalender liksom. Lucka nummer 3. I lucka nummer 3 så har vi någon typ av spray, tror jag. Nu ska vi se. Just det är Schwarzkopf som har Osis. Jag använder ofta deras här volympulver, eller vad man ska säga. Jag har också testat sprayen i Osis som är jättebra, alltså hårsprayen. Det här är en dry conditioner som ger en soft texture och lite kontroll. Jag har läst om dry conditioner, men det är ingenting som jag någonsin har testat någon gång. Jag vet att det är ganska trendigt på TikTok nu att ha det. Jag vet inte om det finns en purpose att ha det när man har kortare hår, men det får jag definitivt kika på. Det är alltså en dry conditioner då från Osis Plus. Skål! I'm excited! Jag hoppas att det finns mycket i den här som jag kan spara till mig själv. För att jag behöver lite hårgrejer alltså. Nej! Ser ni? Locket är öppnat. Oj, den här luktar jätte... Oj då. Okej, den här har exploderat här i. Jag vet inte om jag ska kunna visa er. Alltså, det är schampo över hela den här. Det här är alltså... oj då. Jag vet inte, alltså den här är tom. Typ. Det här är i alla fall deras... Hyaluronic Moisture Kick Micellar Shampoo. Jag vet inte om jag ska visa er. Det är liksom... vad gött. Kolla, det är shampoo i hela botten på den här. Okej, inget shampoo for me. Nu har jag shampoo på hela mitt finger. Jag får torka på byxorna. Vet ni vad, jag tror faktiskt att jag stoppar tillbaka den här. Jag vill inte råka lägga den här bland... Jag vill inte råka lägga den här bland grejer. Jag ställer nog den här uppe på så länge. Alltså jag är inte arg, det shit happens. Jag får ju mejla givetvis och fråga WhatsApp eller så om de kan skicka en ny produkt eller sådär. Lite tråkigt, för jag hade faktiskt planerat att spara den här kalendern ändå. Men nu är den där luckan förstörd, så det blir väl kanske inget med det då. Spelar ingen roll, shit happens, vi fortsätter. Det har hänt förut, jag har fått tillbaka pengarna eller fått utskickade produkter. När man öppnar den här mängden kalendrar som jag gör, så är det klart att man ska ha lite otur med saker. Oh well, i lucka nummer 5 så har vi då det matchande spray conditioner i den serien då från det shampoo där som var sönder. Så är det samma då, det är deras Hyaluronic Moisture Kick Spray Conditioner for Normal to Dry Hair. Så det är alltså en
ett balsamspray. Det är ingenting som jag kommer använda jättemycket tror jag. Jag har väldigt välmående hår, speciellt nu då återigen. Jag har klippt av det. Men rolig grej, absolut rolig grej. Jag tror att det är en sån här grej som många skulle tycka om. Nej. Det är ingenting i den här. Åh nej. Det här är ju inte så bra. Du vet, det är svårt att ge något typ av betyg på saker när det blir så här. Alltså jag är på lucka 6 liksom. Hur ska det här sluta? Sexan saknas och nummer, vad var du? 4 har exploderat liksom. Jag ska försöka inte vara för bitter. Jag vet att ni tycker om det här, är det. Men jag tycker inte om att vara det. Det var inte så roligt. Då kan vi hoppas att resten är bra då. I lucka nummer 6 så är det, nu ska vi se här, lite hårnålar tror jag. Vad var du någonstans då? Det spelar ingen roll. 7. Här är det Schwarzkopf Hair Clip, 3 stycken. Låt oss se, det är ändå okej med hair clips. Här är ju 3 stycken på samma. Nej men gud, de är jättegulliga. Det är som små fyrkanter. Hur ska jag ens använda de här? Ska jag testa en eller? Jag kan ju ingenting om hår. Jag vill ju lära mig, men det är ingen som vill lära mig. Det är som ett hårspänne liksom. Ska se om jag kan. Ska det bara vara en fyrkant liksom? Kan det väl få vara? Jag vet inte. Men det kan det väl få vara. Det är väldigt oklart nu hörni. Det är klart att det är lite håraccessoarer. Såklart, i en hårkalender. Givet. I lucka nummer 8 så är det ett Rich Micellar Shampoo for overprocessed colored hair. Jag vet inte varför micellar shampoo alltså. Det är kanske någon av er som kan berätta för mig. Vad är det här? Den skav lite. Jag vet inte riktigt. Vänta, jag måste bara se här. Den här var då micellar shampoo for normal to dry hair. Och det här är för colored och overprocessed hair. Jag får definitivt googla det. Jag är all about att testa nya hårgrejer alltså. Som sagt. Så det blir kul. Lucka nummer 9. Där har vi en liten burk. Och i lilla burken så är det en color treatment for colored hair. Så det här antar jag är en mask typ. Åh jävlar vad gott den luktade. Hårmask tror jag att det här är då. Det är PH 4,5 color freeze treatment. I don't know what it is, but I'm intrigued. Jag måste säga att jag får ju lite avsmak liksom när saker är trasiga och borta. Jag blir svårt att hitta peppet igen. I, nu kom min post om ni undrar vad det var som lät. I lucka nummer 10 så är det en sealed ends, det är en peptide repair rescue från Bonacare for damaged ends. Och det här tror jag är mer som en typ med lite liknande det här som jag använder. Det här är ju Olaplex Bond Smoother. Att det är som en stylingprodukt som du använder för att få ner friss och mjuka upp håret och sådär, styla det enklare. Kul att dofta. Doftar jättegott, roligt. 11, jag kommer givetvis få sätta mig och googla lite. Här är det scrunchies. De verkar ha lagt ner, alltså det här är bara en lucka. Här är det typ 3 scrunchies. Det uppskattar jag verkligen. Jag älskar scrunchies egentligen. Men nu när jag klippte av håret, under många gånger jag ska säga det, så kan jag inte använda så mycket scrunchies. Men kolla, det är en grön och en gul och en blå. Jättefina. Och det står också, det är en long hair texture scrunchie. Och de ser ut, de känns som att det är det här väldigt skonsamma tyget typ. Gud vad roligt, alltså mitt hår kommer ju växa ut någonting såklart. Så vi får väl se vad jag sparar i sån här väg. Men jag tror att jag tyckte om det här. Jag ska bara komma på något lite snyggare sätt att sätta den kanske. Det var 11 va? Då ska vi ha lucka nummer 12. I lucka nummer 12 så är det. Det är bra gömt här i hörni. Mad About Waves. Det här är en sulfatfri cleanser. Och det är en shampoo. Det är shampoo for all wavy hair types. Den här kanske min syster skulle gilla då. Hon har väldigt, väldigt lockigt och yvigt hår.
Skoj, bra mix. 13. Där har vi då en Sea Blend Texturizing Spray for fine to normal wavy hair types. Om det här är typ som en mist för att göra håret mer busigt, så behöver jag det här. Mitt hår är väldigt glatt och väldigt fint. Alltså det lägger sig väldigt enkelt. Alltså jag lockade den här delen, inte jättenoga i och för sig i morse. Den enda locken jag har kvar är den här. Så definitivt tycker jag om liksom textureringssprayer liksom. Det var 13, va? 14. I lucka nummer 14 så är det från Osis, deras Beachy Texture. Kommer definitivt ta kvar. Det är en dry sugar spray. Aldrig hört talas om, men jag älskar allting som är texturerande, dry shampooiga. Ja, men allt som ger den här texturen i håret, vare sig det är i kräm eller shampoo och balsam, alltså you name it. Jag gillar att få lite mer textur i håret. 15. I lucka nummer 15 så är det en volumizing shampoo. Det är mycket schampon, hörni. Vad är balsamen liksom? Vi har bara fått balsamsprayer. Ja, det är i alla fall en Fiber Clinics Tree Bond Volumizing Technology. Fri av sulfater. Det kan ju verkligen påverka folks hår. Så roligt med så mycket nya hårgrejer. 16. I lucka nummer 16 så gömmer det sig en Soft Volumizing Powder, Soft Dust. Det här är då en spray som man kan lägga i botten och börja på. Det är typ en sån här jag har, fast jag har den i röd förpackning som är lite mer. Superkul, det här kanske passar bra till vardags. I will keep that, I'm very excited. Väldigt bra värde hittills på bara alla de här sprayerna och textureringsgrejerna och sånt. Jag betalade bara 799 för den här. Så ja, 16 var det. 17. I 17 så har vi Scalp Genesis, deras Purifying Shampoo. Det är mycket shampoo nu. Riktigt mycket shampoo nu. Det hade ju varit roligare att få lite mer typ masker och sånt, tycker jag. Men det är klart, det är shampoo och balsamen och sånt som de kommer tjäna pengar på. Här är väl en liten hårmask då. Det här är deras Treatment Peptide Repair Rescue for fine to normal damaged hair. Spännande. 19. I 19 så är det en spray från Osis. Och det är deras Texture Craft Medium Control är det här. Såna här burkar räcker forever. Så himla roligt. Det här är alltså den mer texturerade varianten. Det var 19 eller var det? 20. 20 har vi här någonstans. I 20 så har vi deras Fortifying Shampoo. Och det här är då alltså ett för overprocessed hair. En bond connector. Jag antar att de här bond och fiber och bla bla bla, att det ska vara typ som Olaplexen eller så. Jag kan inte så många fler märken. Jag vet att det är många fler märken som har liknande teknologier. Men det är Olaplex som jag använder ju. Så roligt, jag får definitivt kika vilken jag tror kommer passa mitt hår mest liksom. 21. Nu ska vi se, få upp dem ibland. Där har vi också någon typ av treatment tror jag. Och där har vi en Fiber Force Fortifying Mask for overprocessed hair. Den ser ut att vara lite lättare. Åh, den här luktar tantkräm. No offense mormor, men ja, men masker, föredrar det, dock lite små storlekar tycker jag, bara lite, men det är okej. Kul med, alltså med grejer till håret tycker jag. Oh, här är någon accessoar av något slag. Den här påminner verkligen mycket om det som fick i en av KD:n. Det här är en, nu ska vi se. Det är väl en scarf, antar jag. Eller, det är ju öppen att se. Joink. Ja, det är det. It's a hårscarf. Jättefin. Jag gillar mönstret. Ja, ah, den är jättelen. Jag kan använda det som en liten... Om ni har sett Emily in Paris så har hon alltid så här. The French way. The French way så på sidan. Ja, ah, spelar ingen roll. Söt. Jättesöt, jag gillar sånt. 23. I lucka nummer 23 så är det Osis
Super Dry Fix Stronghold Hairspray. Jag tänkte, oj, nej, den har också läckt. Åh, hela insidan är kladdig här också. Men va? Nu är det två skadade produkter alltså. Och en som är borta. Vilken lucka var det som var borta? Jag måste komma ihåg det när jag mailar. Jag får länka den här videon, hörni. Ah, ja, it's fine. Shit happens, jag får kolla. Den här verkar dock inte ha så mycket läckt, men jag vet inte om den är... jag får kika på det sen, men den här har också läckt. Synd, jag gillar hårsprid. Lucka nummer 24 är i alla fall också ifrån Osis. Och det är deras, låt oss se. Det är deras Session Label Powder Cloud. Sprayable powder. Ja, men vad gör du? Det är också en sån här, jag antar att också att det är någon typ av texturering eller volym. Pulver. Om vi ska ta bort det faktum att det är jättetråkigt att det är två stycken saker som är sönder och en som saknas, var det nummer 6 eller? Jag sätter den här så jag kommer ihåg sen. Förutom det så tycker jag, det som är roligt är tycker jag att det är bra storlekar på sakerna. Det är flera hårnålar, det är flera scrunchies, det är en rejäl scarf etc. Så det gör de väldigt, väldigt bra. Mycket schampon, vilket inte är så kul för de kommer ju inte funka för... Alltså förstår du? Alltså en eller två kanske funkar, men resten kommer man ju bara behöva hiva eller ge bort. Vilket inte är så roligt. Men jag gillar sprayerna, textureringarna, jag vet inte riktigt vad det var som saknades då. Så det får jag ju titta då. Men jag gillar scarfen, jag gillar mycket. Jag tycker det är en trevlig kalender. Gillar du hår så är jag övertygad om att du kommer gilla den här kalendern faktiskt. Någonstans i bild så kommer ni få se en sammanfattning givetvis, om ni inte redan gör det. Och jag är trött. Men det är en jättetrevlig adventskalender verkligen. Bra jobbat, Schwarzkopf. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Jag återkommer alltid på Instagram och så, vad de har sagt och gjort när det kommer trasiga grejer i kalendern, för det händer oftare än vad man tror. Men tack så mycket för att ni tittar på dagens video. Ha det så bra nu. Hejdå!